Vi har alla rätt till ett självständigt liv. Men varför lyssnar ingen på oss personer med funktionsnedsättning? Vi vill vara med och bestämma om hur vi ska bo, vad vi gör på dagarna och på vår fritid. Det måste finnas lättläst information om service och hur man får den. Även det som behöver mycket stöd ska höras i beslutsfattande. Personer med funktionsnedsättning ska respekteras på bussen, på jobbet och sina hem. Våra självständiga liv ska respekteras. Ett självständigt liv är ingen handelsvara. Tala inte om oss. Tala med oss.